Att det de har, det funderar vi där på. Men tänk om hon har legat med någon nu då, under deras rådande. Det är en annan sak. Och... Ha ha ha!
Som det är dig som har gjort med brorsan din. Nej. Jag ska sparka jävla. Har du ont? Har du ont? Ah.